Det var en leende kapten som gjorde entré på Råsunda för några timmar sedan, och hans spel i den första halvleken spred snabbt i leenden bland de 32 000 på Råsundas läktare. Efter 6 minuters spel, Zlatan mot Johan Elmander. 4 minuter senare, Zlatan på högerkanten på Ungerns planhalva, och passningen briljant avsedd för högerbacken Mikael Lustig. Men Ungern överraskade med en hög press. En press som Anders Svensson hittade en lucka i. Svensson till Zlatan, Zlatan till Toivonen. Det är ett briljant svenskt anfall efter 16 minuter. Och Kirali har tur när han knäsittandes får skottet rakt på sig. Ungerns anfall är få, men när de kommer är de farliga. Här är Nick, ohotad i luftrummet, Gera. Zlatan inblandar i det mesta. Här är en ny fin passning till Emir Bayrami. Målskjuter genrepen mot Skottland, men här träffar han helt fel och missar målet. Emir Bayrami. Efter 33 minuter är Anders Svensson skadad och Sverige tvingas till ett första byte. Kim Källström ersätter. Toivonen hittar Källström några minuter senare. Det är ett nytt fint svenskt anfall när Bayrami ger Zlatan chansen. Men den utnyttjar han inte. Han får en dålig träff. Sverige tar över mer och mer i anfallsväg. Källström skjuter en frispark och Borde Majstorovic och Toivonen är nära. När det är 2 minuter kvar till halvtid kommer Elmander på högerkanten och Zlatan får en ny chans, men den första halvleken den är mållös. Sverige tvingas sedan till ytterligare ett byte i halvtid. Andreas Isaksson sträckte sig i slutet på den första halvleken och Johan Wieland tvingas ersätta. Och inte nog med det, 4 minuter senare är Johan Elmander grogge efter den här otäcka duellen och Sverige gör sitt tredje och sista byte. Istället för Elmander kommer Sebastian Larsson in. Och när han har varit på plan i 2 minuter spelar han fram Pontus Wernbloom och Sverige tar ledningen efter 51 minuters spel. Wernblooms allra första tävlingslandskamp och hans första landslagsmål. Pontus Wernbloom. 5 minuter efter ledningsmålet har Ungern en bra möjlighet. Det är Koma. Ett passningsskickligt ungerskt lag. Men Wieland behöver inte ingripa på den chansen. Ungern flyttar fram sitt spel, Sverige kontrar, Toivonen söker Bayrami och Sverige skapar en utav många hörnor. Den därpå följande hörnan slår Kim Källström. Vid första stolpen finns Zlatan och Pontus Wernbloom. Wernbloom nickar i ribban och gör mål igen. Han ger Zlatan en lätt knuff och Zlatan tar med sig en ungersk motståndare när Wernbloom gör 2-0 efter 73 minuters spel. Wernbloom 2-målsskytt. Sverige kontrollerar matchen, Zlatan gör inget mål, men är ändå en av de stora behållningarna förstås i matchen. Sverige 2-0 mot Ungern, en perfekt start på EM-kvalet. Sverige under Hamrens ledning obesegrat så här långt detta fotbollsår. Vilken början!